En liten, liten ort i Värmland står i fokus just nu och har hamnat i en 800 sidor bok som också belönades med Augustpriset. Och den här orten heter Osebol. Jag hoppas att jag uttalar det rätt. Nu. Och där bor ungefär ja, lite drygt 40 människor, och jag tror nästan alla är med i den här boken. Men eh, Marit Kaplad, vi talar kanske 40 vuxna. Eller? Ja, ungefär 40 ja. vuxna och Men... 10-15 barn. Mm. Hur lång tid tar det att åka igenom? Osebo? Ja, det går ju faktiskt ganska faktiskt beror på hur fort man åker. Ja, det är klart det gör. Men det går inte att åka så fort kanske på grusvägen. Uh -huh. Ska Vi bara titta, vi har en karta här på vad det ligger i Värmland. För Det är ju någonting som, eh, som är spännande att titta på. Eh, ska vi titta på kartan? här bara? Där, ja. Vi såg det alldeles nyss. Också. Det här är nära Norge och det är i Värmland, nästan eh, mitt i. Men det är verkligen glesbygd. Mm. Ja, det är det. Och du är därifrån? Ja, jag, jag är född i Malung i Dalarna. som ligger fem mil därifrån. Och så flyttade Mamma och pappa dit med mig i en barnvagnsinsats, antar jag. jag var tre veckor gammal. och sen är jag uppvuxen där. sen mm. Hur var din uppväxt? Då? Ja, det, var, alltså, det, det var en väldigt bra plats att växa upp på. Och det här var 70-tal och början på 80-talet, som jag var barn där. Och, till exempel så gick de vuxna ihop och skapade eller byggde en slalombacke i Åsebol med, med lift och allting, helt på ideell verksamhet. Det var mm -hmm. stora men insamlingar, och aktioner och medlemskort och toppluvor där det stod Stödalens SSK, här framme, för slalomklubb. Ja, så, och det låg ju på... Alltså jag kunde ju skida dit med mina slalomskidor. Liksom. Kände du alla? Var det en känsla av att du alla kände dig? och du ja, kände, alltså, Eller visste vem du var? Man, man vet ju vilka de flesta är, men samtidigt så är det så så. är Man vet hur vilka de är som man kommer i kontakt med. Så mm. Om man går, går i skolan och har barn i skolan, då träffar man ju väldigt mycket människor. Mm. Men om man är liksom inte är med i skolvärlden, så kanske man inte träffa så så många. Mm. Det, kan du, alltså det är så olika upplevelser. av att bo på, i en by kan vara så olika beroende på hur man har det för övrigt. Men när du växte upp på 70-talet var det inte riktigt lika glesbygd som det, som det är nu. Jag tänker Det fanns ändå saker som gjorde att människor möttes. Ja, man kan säga att utflyttningen hade börjat. För att De allra flesta jobbade i skogsbruket. Då på 20-, 30, 30-, 40 50-talet. Och Sen när det blev automatiskt när det kom in stora skogsmaskiner som avverkade mm. istället- då blev ju då behövdes det ingen arbetskraft längre. Men, men det, alltså Då kunde jag gå i skolan i stölet, som ligger tre kilometer därifrån från en, lekis till nian. Och nu mm. kan man bara gå därifrån från förskolan till femman. Och Sen är den här boken En kanon av röster från just den här lilla, lilla orten Åsebo. Och, och det är alltid från äldre människor eh, som verkligen har varit med mycket längre tillbaka än vad du har varit och sett eh, både kriget som torsade liksom, den här lilla byn mm. och till unga, yngre människor idag. Mm. Eh, jag tänkte att du skulle bara läsa lite, för att det är ett väldigt speciellt sätt. som Du har gjort du har intervjuat de här människorna och sen har du gjort, förvandlat det. Det är deras ord väldigt mycket som har blivit poesi. Ja, Jag har valt ut det som jag tyckte var det centrala i intervjuerna och så har jag lagt väldigt mycket luft runt och mm. radbrytningar för, för att helt enkelt framhålla liksom, det viktiga i det de säger. Och de uttrycker sig poetiskt. Ja, jag tycker Det Ja, det tycker jag alla <laughs> som har läst den här boken. Ska du ge ett smakprov? Jag kan läsa det här. Birgit Emilsson. Född 1939. I nysockenmärten- var vi väldigt engagerade. Den hade vi nere på Gärdet, på Halvarsgården. Det var mycket mer mysigt än det är nu på Ytnäsängen. Den här gammaldags marknadskänslan, den försvann. Kunde det ha varit i nästan tio år de hade teatergrupp och allt möjligt. Det var förberedelser före. Tält skulle upp och servering som skulle funka. Då var man ung och alla hjälpte till. Det var många, som dessa på Braten och likadant i Hagen som... Ja, men vi skänker och vi bakar. Hela tiden var de med och engagera sig, och vi fick penningar. Och när det var påskaktion, aulan var full ända ut i gången. Så engagerade folk var. Som sammanhållning det var. Det ideella vet de inte vad det är idag. Än de ska ha betalt hela tiden, och då är det slut på gemenskapen. Det är det som är sorgligt. Mm. Ja, det, är, det är både vemod, tänker jag, om en svunnen tid. Hur gammal var den här personen? Ja, Birgit som... är född 1939. Ja, just det. För Det är ju alla möjliga röster här i olika åldrar. Ja, hon, hon pratar om aktioner som var just till förmån för slalombacken. Ja, Men jag menar, några i boken är födda på 80 och 90-talet. Ja, också. Och då alla har, och Man märker ju det, det är ju tidsmarkörer. Ja, och viktigt också att många är ju inflyttade från andra länder. Mm. eller andra delar av Sverige också. Mm. Men du, den här idén, hur föddes den? För den, Det har ju tagit några år innan du kom fram till det här. Ja, um... Det började med att jag slutade jobba på Göteborg filmfestival, där jag hade jobbat i tio år. Och tänkte att nu ska jag göra någonting som, som är mitt eget, som jag verkligen vill. Det är nu eller aldrig, annars kommer jag sugas in i den här eh, jobbcirkusen igen, liksom, där man inte har tid. Och då eh, kände jag, men jag vill skriva en bok, och den ska handla om Osebol. Och varför det skulle vara just om Osebol tror jag var för att diskussionerna om land och stad har blivit väldigt. In, mer intensiv de senaste åren. Och, eh, jag kände att jag var uppvuxen på en plats som många vet ganska lite om. Och till och till med jag, nu, eftersom vi eftersom Vår familj sålde huset där 2007. Och du flyttade ganska ja, och jag flyttade länge ju sen. hemifrån när jag var i 20-årsåldern. Mm. Jag, jag, jag bodde i Värmland eh, sen ett tag, men sen flyttade jag till Göteborg. Mm. Där jag bor nu. Så jag kände att det var spännande för mig att komma tillbaka. Så jag tyckte att, Alltså jag tänkte ganska snabbt hur ska den skrivas, men jag, jag har ju läst väldigt mycket av författaren Svetlana Aleksejevic. Som fick Nobelpris i litteratur. Mm. Ja. så eh, Jag tänkte... När jag funderade på hur ska det här göras, tänkte jag att det, det bästa sättet måste vara att låta de som bor där nu berätta. Mm. Och just Att många olika berättar om samma sak, det blir liksom en speciell effekt. på något sätt. Mm. Du har fått fantastiska recensioner. Och Du har dessutom belönats med Augustpriset. Var, var, kom det som en överraskning eller förstod du att det kunde vara så? Du var ju nominerad. Ja, nej, ju nominerad. Det kom som en överraskning. Mm. Det, det, var jätte... det är din första? Ja, det är min första bok. bok. Och det var jättebra nominerad, så att jag kunde absolut inte förvänta mig nej. det. Men... Du, eh, sen har du varit uppe och haft en läsning i närheten, för det fanns ingen plats i Osebol. Ja, första, första boksläppet var ju självklart att det skulle vara i, i Norra Nysoken, där Ny mm. ligger, Men i, Osebol, i själva Osebol finns ingen offentlig lokal längre för eh, affären har stängt igen och det fanns ett missionshus som nu är förvandlat till bostad. Eh, men det finns en bygdegård på andra sidan älven i en annan by som heter Gravol, så jag var mm. där, och Vi var där och hade boksläpp. Vad tyckte de om det som blev sen? Ja, det var fantastiskt. Då fick ju, alla har ju läst och godkänt ja. sin del, men då fick ju alla sin bok. Och så läste jag högt från scenen där i gården. Någonting från alla 42. Mm -hmm. Och 21 av dem var där. Mm -hmm. Och Det var fantastiskt roligt. Jag förstår det. För De bidrar ju verkligen. Det är ju deras uttryck. Och det är också olika språkliga uttryck. Man märker dialektalt att de som har varit där väldigt länge använder eh, mm. eh, Och de som är yngre där ser språket lite annorlunda ut. Ja, Det beror också på var man kommer ifrån. Mm. Mm. Men du, det, det, här, det finns ett vemod också. Emma som gjorde research på boken när kom, hon sa att jag skulle också så gärna vilja ha ett Osebol, men jag har inget. Alltså det, mm. det är på något sätt symboliskt, som en trygg plats. också. Ja, alltså det, det som jag menar är egentligen att eh, det är svårt att generalisera om hur är det är att bo på en sån här plats. Och det är därför liksom man ska lyssna på alla 42. För Det finns eh, visst alltså, eller det finns ju många fördelar med att bo på landsbygd och i glesbygd tror jag, med naturen ja men, och försörjning från naturen om man skulle behöva det. Om det skulle bli energikris och så. Men, men det kan ju också vara svårt att hitta ett sammanhang Mm. när det inte är så mycket människor. Man kan mm. känna sig ensam och isolerad. Så att... Och Många pendlar, ju, som man läser där, som eh, kommer tillbaka. Och Det är väldigt slitsamma pendlingar, för jobben har ju försvunnit. Det är ju det ja. som är så slående, att det är en ny tid nu. Ja, det, jag tror att det vanligaste arbetet nu för, för män är ju förmodligen byggnadsarbetare. Och Då jobbar man ofta på projekt. Så man, kom, man är borta kanske söndag till torsdag hemifrån mm. och är hemma på helgerna. Mm. Och sen är det mycket... Kvinnorna jobbar mycket inom omsorg och lärare och, ja, i mm. offentlig sektor. Men det, kan bli, det blir mycket bilåkande och mm. långt till affärer och offentlig service. Mm. och så där. För Det som du växte upp i det finns inte riktigt kvar. Alltså, det ser ju ganska mycket likadant ut, men man ser ju saker som har varit och haft en funktion som står och förfaller. Man kan inte gå över bron ens. Man kan gå över bron. Man kan Eller gå det får över man, det får inte man, man inte egentligen inte, men man gör det ändå. <laughs> men man kan inte köra. Nej, Nej. Det kan man inte. Det finns ingen satsning, det är det man känner när man läser den. ja Men, lite grann. men samtidigt som det, det flyttar ju ändå hit folk. Från, mm. Det är ju ganska vanligt att såna som köper fritidshus de kanske bor i Nederländerna, eller Tyskland eller Danmark väljer att försöka flytta till mm. sådana här platser. Det finns ju en röst där som säger att alla åker till Thailand och Mexiko och jag åker till Osewold och ingen Just. förstår riktigt varför. Nej. Men beror det på att det finns rötter, ofta, tror du? Ja, jag tror att... Eller, det är bara några generationer sen- så bodde ju större delen av Sveriges befolkning i byar mm. och mindre städer. Så att eh, jag tror att kanske Det kanske är det som gör att boken får genomslag. Att Den mm. talar till så många för att man känner liksom att det, det är någonting som sak. Det har skett en förlust. någonstans. Kanske inte i ens egen livstid, men i ens föräldrars eller mm. farmorföräldrars. Någonting har gått förlorat. Och man, det, det, ja, jag tror att det är det som... Osebol kanske handlar om. Men skulle du kunna tänka dig att flytta tillbaka och bo där? Jag vet inte. Jag trivs jättebra i Göteborg. Mm. Så att, det, jag ska inte ha några illusioner om det, det, alltså det som Lennart Olsson i boken säger att man flytt, barnen flyttar och går i skola i Karlstad och sen mm. blir man van livet där. Och det finns många fördelar med ett liv i en stad mm. också. Mm. Men man får, jag tror att det, det finns både... Vemod i det här, det är en beskrivning, men det, finns så, det är också en för att romantisera ett liv som också har blivit så mycket tuffare. Ja, precis. Med, med just, eh, ja, men min, med skolor som lägger ner, till exempel. Och oro för att, hur länge ska skolan få vara kvar, mm. bara det. Liksom. Mm. Som är en så viktig del naturligtvis, i mm. det ett mindre samhälle. Ja, stort grattis! Och, eh, man sugs verkligen in i de här rösterna och ser framför sig de här människorna. Tack, Tack för att du kom hit.